Då ska jag utveckla de här båda uppgifterna. Här så har jag första kvadreringsregeln som säger första termen i kvadrat. Så jag får x i kvadrat. Sedan har jag x gånger 5 gånger 2 som ger då 10x. Och så sen har jag 5 i kvadrat som ger 25. Sedan ska jag lägga på x i kvadrat. Sedan har jag x gånger minus 5 gånger 2 som ger minus 10x. Sen får jag 5 i kvadrat som ger 25. Så. Och Då ser jag här att jag har två stycken x kvadrat. Två stycken x kvadrat. Sedan har jag plus 10 och minus 10. De tar ut varandra. Sen har jag 25 här och 25 här. Så Det blir plus 50. Sådär. Sen då i B så löser jag den på liknande sätt. Jag har först x kvadrat. Låter minustecknet stå. Sen har jag då två stycken binom som jag kan utveckla med hjälp av konjugatregeln. Men jag sätter parentes här först. Och så sen har jag då första termen i kvadrat. x i kvadrat. Sen är det minus andra termen i kvadrat. Kvadraten på 4 är 16. Tar bort parentesen. Byter tecken x kvadrat minus x kvadrat plus 16 och det här är detsamma som 16. Så där, det är b.